Välkommen till volvosweden.se och Youtube-kanalen. Idag tänkte jag vi skulle byta fjäderbenslager på förarsidan här. Jag tror att det har hänt någonting efter vi krockade med den här. Och vi krockade in med förarsidans hjul här in i en BMW för inte för så länge sedan. Så att det liksom knarrar och det låter illa när man svänger och backar och man ska in på parkeringsrutor och sådär. Då låter det som om bilen håller på att knarra sönder här. Så att idag tänkte jag vi skulle byta fjäderbenslager på den här. Så att det är lite blåsigt ut också, så jag tror att vi kör in bilen i garaget här så att vi får lite bättre ljud på den här videon. Ja, tycker ni det verkar spännande så då kikar ni vidare. Nu kör vi! Så, innan vi kör in bilen i garaget här så att vi kan få lite bättre ljud här, för att det blåser rätt så mycket idag här, så då ska vi kika på grejerna som vi har skaffat till det här då. Och det är ju då ett nytt fjäderbenslager här. Och till S80 på det här chassinumret så är det ju det här artikelnumret som gäller då på fjäderbenslagret. Och det ser ut på det här viset. Så att vi ska ju riva ner fjäderbenet här och använda fjäderspännare för att dra ihop den här fjädern då, så att vi kan komma åt och byta det här. Så det här är lagret. Samtidigt så köpte jag även ett nytt sånt här som man lägger under ett fjädersäte så att säga. Det här skyddet då som ska ligga under i gummi. Så att vi ska väl ta och köra in bilen nu, för ni hör att det blåser ganska rejält här, så att vi kör väl vidare. Sådär, då har vi ju fått bort hjulet här och sen har vi ju monterat dit lite lampor här så vi ska kunna se vad vi håller på med. Vi ska ju av med hela det här fjäderbenet här som sitter här uppe, om ni ser. Så att det är det som är målet, att få bort hela den då. Jag tror att vi börjar med att vi tar bort den här givaren som sitter här på här nere. Så att jag ska gå in lite närmare, får ni se hur den sitter, den där givaren. Sådär ja, ja, första steget det var ju att lossa den här ABS-givaren som sitter här nere. Jag ska försöka gå ner här nere och ta en liten bild på hur det ser ut här. Om ni kan se. Där har vi den. Jag tror att vi sprayar lite VD40 lite grann på den där. Sådär bara. Och det är ju en tians hylsa som vi lossar den där med. Ja, den får ligga på ett tag, den här VD40, och suga till sig lite. Så att de där brukar vara ganska enkla att lossa på de här. Men för säkerhets skull så kan man ju spraya på lite som sagt va. Så, vi ska se om vi kan få loss den här ABS-givaren här då. Och den brukar ju vara rätt så enkel att lossa på. Och den där var ju ingen match den där. Den där kom ju rätt så smidigt den där faktiskt. Så att... Sådär, då har vi ju fått bort bulten där då. Och då kan man ta en liten platt mejsel. Bara att peta den där lite grann på sidan här. Så att man lägger kanten och sen kan man bara bända lite försiktigt sådär. Så då får man, den kan sitta fast lite grann den här givaren. Men då har vi ju givaren sådär. Så då ska vi lägga den på sidan här. Vi hänger upp den någonstans här vid kanten här så länge.
Så. Och bara för att inte tappa bort bulten här så bara slänga på en liten tejpbit på den här bulten till givaren här så att den inte försvinner. Och sådär va. Och sen så kan vi då lossa den ifrån platsen här, den här kabeln till den. Ska vi koppla ur den här kabeln till den här givaren här då. Sådär. Och sen kan vi då lägga givaren alldeles här inne. Sådär va. Då tror jag att den inte kommer att vara i vägen nu när vi lyfter på fjäderbenen som ska lyftas ur här. Så att man bryter någon kabel. Så gör vi med den. Nästa steg då, det är att vi ska lossa på muttern här till krängningshämman som sitter här. Och den här lossar man med hjälp av att man använder en torxnyckel och håller i mot här. Samtidigt som man liksom skruvar av muttern här. Så att vi ska göra rent den här torxhylsan här. Så att vi inte rundrar någonting här. Och sen så försöker vi och lossa på den här krängningshämman. Och den här kan vara bra att kunna ha en sån här liten vass grej här och peta rent här med så att man får bort all sand och grus härifrån innan man försöker att montera dit en torxnyckel där. Och den här muttern, den ska man ju helst skaffa en ny här. Eller helst, man ska skaffa en ny här. Så att den här muttern får inte återanvändas. Utan den ska kasseras. Så att vi ska göra rent den här lite grann här. Så att vi får in en torxnyckel här. Och sen försöker vi att lossa på den här muttern här. Så, jag har försökt att gjort rent så mycket det bara går här nu då. Borsta rent runt omkring muttern här också. Så mycket det bara går. Så att nu har jag ju fått ganska rent här. Så att vi ska prova att lossa på den här krängningshämmaranslutningen där. Ja, vi ska prova bara lossa på den där. Så att vi slipper att jobba med den allt för mycket. Så att vi provar mötterdragen här direkt på. Så får vi se. Den sitter som berget den där. Prova en gång till, sista gången här då. Smidigt. Vi slapp använda den där torksnyckeln. Så här vill inte vara för mycket i vägen. Så där. Så gör vi då. Ibland har man tur. Annars brukar den här bara snurra den här rackan. Men den här gången så gick det rätt så bra att använda mötterknackan här. Bara lossa den där. Ja, nästa steg då. Ja, då ska vi ta bort den här, eller de här två bultarna här som sitter. De där stora, tjocka bultarna här. Innan man lossar på de här två bultarna här då. Så kan man ju då
märka upp det här så att vi får rätt inställning på kammervinkeln här sen. Så att nu har jag både, jag har märkt upp två olika ställen här. Jag är först på den här lilla plattjärnet här och baksidan av stötdämparen. Och sen har jag även lagt bak i stötdämparen fram till den här tappen här. Så att, men märk upp ni också så att ni får rätt cambervinkel på det här. För det är inte så jättemycket millimeter som man kan ändra på här. Utan, men ändå, det är så pass att det kan bli förslitningar på däcket om man nu får det helt galet här. Så att nu har jag mätt upp det här, så nu kan vi ju lossa på de här två bultarna här uppe. Och då är det ju 18 sylsa på den där. Och sen tror jag vi tar mötteknackan. Och det är 21 på den. Så att då ska vi se här då, vi kan få loss det här. Det här kan sitta som berg det här. Men vi ska se här då. Nej, det där är chanslös. Den där kommer vi aldrig få loss med mötteknackan. Så att vi får ta lite större verktyg här. Då får vi köra på hävstångseffekten. Den fungerar ju bäst i alla tillfällen. Så va. Så att jag ska se här då. Hej. Där gick den lös. Hej. Jag tror vi kör ner den här så här så att vi. Svärt lätt att lossa på den här. Annars brukar de här bultarna sitta som berget de här. Fast den var ju enkel. Som sagt, var bra. Så där. Och sen ska vi då ta den här stora tjocka bulten fast den lite längre ner här. Och det är ju samma storlek även på den. Och här tar vi också en sån här stort järn så att vi får lite hävkraft på de här, för de här kan ju sitta som berget. Så ska vi se om vi kan lyckas få bort det här. Ja då, men den där satt lite hårdare den här, men så. Börjar den här spindeln att röra på sig nu, ser ni. Så att nu har vi ju snart fått bort rubbet här så att vi kommer åt och lossa fjäderbenet uppe vid motorhuven där. Så där, då tar vi lite VD40 här så att vi får lite smörj på det här så att det inte går så varmt. För den här sitter som berget, den här, det känns ju klart och tydligt att den här är ju inte lossat på ett bra tag den här. Oj, oj, oj. Sådär, ja, det här är ju nästan ett måste när man ska
ska lossa på fjäderbenet. Antingen byta fjädrar eller också hela fjäderbenet, så kan det behövas kraftiga grejer här. Och det här sitter som färg där. Som berg. Oh. Nu är den snart ute här, men den här, den sitter så in i vassen. Motion att laga bilar. Sådär va? Nu har vi ju hela den här spindeln lös här. Sådär. Då har vi ju den ena möttern här. Slut den där rackan här. Så va? Och de här två bultarna, de ska också bytas ut. Det är helt sprillans nya. Så att då vet ni det. Så, då ska ju själva hjulspindeln av här då. Ifrån det här placeringen här. Jag ska se här då. Jag kan försöka få ut den ur spår här. Så, nu kommer ju spindeln av här då. Så att nu har vi ju i stort sett hela fjäderbenet sitter på kanten här då. Jag ska ändra vinkel lite grann åt det så att ni ser. Där. Nu använder jag liten domkraft här och bara håller upp själva spindeln och allting här i, så att det inte ligger och drar i den här bromsslangen till exempel. Så att bara så att den får lite stöd medan vi håller på och jobbar med fjäderbenen nu ovanför motorhuven här. Så att nu håller ju domkraften på plats lite grann där. Så, vi ska flytta oss till ovanför motorhuven här, så ska vi lossa på hela fjäderbenen nu som hänger löst här i stort sett. Så, vilken otur. Vi får inte upp huven riktigt eftersom hyllan där borta är i vägen. Så jag ska försöka ställa upp det där. Ja, det får bli ett rör som håller huven lite öppen så här medan vi
lossar på fjäderbens muttrarna som sitter alldeles där i hörnet här. De här ska vi lossa på. Så att ja, vi ska se vad det är för storlek på de här. Det är väl en, kan det vara en 12 kanske, någonting sånt tror jag. Då vi tar en sån där 12 istället, va? Ja, det var ingen 12. Då är det säkert 13. 13 mm var det på den. Så. Så, och då tänkte jag att jag tar hjälp av dottern här som får skruva av de här tre muttrarna här på den här placeringen. Medan jag står här och tar emot fjäderben när det ramlar. Så att ni får väl följa med när hon lossar här uppe på bultarna här. Och då lossar du dem så här. Fjäderbenen här då. Så. Då tar vi bara bort den sidan. Så. Där, då har vi ju tagit bort fjäderbenen här då.
Så att ser ni på det här så ser ni inte ut att må så där jättebra det här fjädersätet här. Och vi byter både fjädersäte och lagring här. Får vi se om det där knarrande ljudet försvinner från den här då. Men som sagt, det här ser ju inte så där jättefriskt ut som sagt då. Så att troligtvis är det ju det här som har låtit. Och det var ju då i den här krocken med BMW:n som gjorde att förarsidan fick en liten smäll. Så att ni som inte har läst den historien så lägger jag en länk här nere i beskrivningen så att ni kan läsa den. Så att det var en BMW som körde 120 och jag skulle precis köra om och det var på en 70-väg här och han drog på. Det var tre bilar han körde om så att han kom i full fart, men ni kan ju läsa den här nere som sagt då. Men vi ska försöka att ta loss det här nu då, både lagret och sen sätet här då. Så att vi ska ta fram fjäderspännarna här så ska vi se om vi kan försöka att få loss det här. Så, jag tror jag gör rent lite grann för innan vi lossar på fjädern här. Så att vi kan, ja, få lite rent och snyggt här. Så, då har vi ju ett gäng fjäderspännare här då. Så att de är köpta säkert på Biltema. Jag har lånat dem utav grabben. Så att vi ska väl ta och pressa ihop den här fjädern nu då. Och det här tycker jag det är inget roligt. Det är ganska obehagligt att hålla på med de här fjädrarna. Så att det har säkert hänt en jäkla massa olyckor med de här såna här fjädrar. Så att, nej, men vi ska sätta på den här fjädern och sen så tar vi och pressar ihop den som sagt då, så att vi får bort fjädern. Så jag tar lite grann i taget på så där och sen får vi flytta på. Jag får den här förlänga. Så. Man kan även ta med en spärrnyckel. Så att det kan man ju prova med om man nu inte har någon sån här mutterknackare. Där, vi ska ju prova lossa på mittenbulten nu då, nu när vi har fått ihop fjädrarna så pass. Så här är vi ju försiktiga som sagt då. Så att
Och fungerar det inte att dra bort den här 21an på en gång här, då finns det ju så att man håller i med torx där i mitten. Så att, men vi ska se om vi kan lossa på det där först och främst nu då. Så där, det gick ju att lossa på den här bulten utan torxnyckel. Så att då har vi ju den bulten där. Och sen har vi då den här. Stängen kommer sen. Ja, jag har fastnat lite grann och fått ett problem här. Ni ser den där konstiga mötten där i mitten där. Den får inte jag alls att röra sig, den där. Den sitter helt fast. Så jag har ringt in grabben här för senan dyker upp. Om vi kan vara två stycken medan den ena liksom håller emot med torxen här. Och den andra får liksom dra den där mutten med en polygrip eller någonting. Ja, den där är ingen rolig. Den där sitter helt fast. Och nu är det ju så också att den börjar bli lite ful den där också. Eller ja. Den ser väl okej ut än så länge, men fortsätter på det här viset då kommer den där vara så pass skadad så att man får skaffa en annan. Så att vi ska prova det där när grabben kommer hit, får vi se om vi får loss den där. Ja, fick vi loss den här mutten i mitten här. Ja. Den är ju lite, den satt hårt den där. Och är lite dålig i en hand här, så att det är svårt att klämma ihop polygripen här så hårt man kan. Det blir inte så mycket kraft här. Men det jag gjorde då, det är att sätta polygripen på det där viset. Och sen använde jag en sån här. Så man bara, ja, man klämmer ihop den här och sätter den som lite hjälp. Så att den håller sig. Ja, ni vet vad jag menar. Så att man får den liksom, man får lite hjälp här. Att hålla i. Och samtidigt då så hade vi den här insexnyckeln här. Som vi sätter på plats där. Och sen det här röret. Det var egentligen den som jag använde för att lossa allting. Så att då sätter vi bara röret på den där så där. Och sen höll jag bara fast den här samtidigt som jag drog loss mutten med själva röret här. Det funkar mycket bättre än att försöka att dra loss den med polygripen här. Det blir, man får mer kraft av att använda just den här torxavdelningen så att säga när man lossar det här. Så att nu har vi ju fått loss det här nu då. Och ska vi se här. Försöker vi att så ser den ut. Och sen då så har vi hela fjäderbenslagringen här och den här som är helt slut. Så där, då har vi fått ur själva fjädersätet och lagret här då. Och det här fjädersätet, det var ju inget vackert. Men det här lagret verkar ju faktiskt inte låta något speciellt illa. Så att vi får väl se om det är det som, ja, vi får se hur det här ljudet, om det försvinner eller inte här. Nu ska vi ta bort den här fjädern här och göra rent lite grann innan vi fortsätter monteringen av de nya grejerna här. Så att under tiden vi rengör så kan du ju klicka på en tumme upp på videon. Och sådär, nu har jag rengjort stötdämparen här och allting då, så att det ser lite snyggare ut här. Nu börjar vi sätta på den här gummibälgen först här då. Så att vi skyddar
stötdämparen lite igen. Så. Så. Och då skickar vi tillbaks fjädern här nu då. Så. Försöka få tillbaka den så att den här kanten går här nere vid, ja, den hakar i här i här nere i spåret här. Så, då har vi den även mot det här, mot den här kanten här uppe har vi sätet. Den här kan man ju sen vrida på lite grann sen, men så där ska det ju vara då som sagt. Och sen skickar vi på då det nya lagret här då. Så ska vi gå och hämta lite skruvar och grejer för att fästa det där. Så. Och då ska vi ha på den här konstiga muttern igen här. Så, då sitter ju lagringen och sen sitter den här ringen på där också då. Så nu släpper vi på de här fjädrarna här. Och de sitter rätt i spår här uppe också. Så att det ska nog bara vara att släppa på de här nu då. Sidan. Bra sträck. Så, och sen ska vi dra den här till skötter, den här toppbulten här. Den ska till den här så vi kan dra åt den till skötter här då. Där. Och sen så glömde jag kanske säga det, men den här kryssmuttern som sitter bakom här, den ska också dras till skötter. Den här som vi hade problem med här inne. Den fick jag ju lov att ta grabben till hjälp här när vi drog åt den till 70. Så att nu sitter ju fjäderbenet på plats här då igen. Så kan vi montera dit den här på Volvon igen då. Så då flyttar vi oss över till Volvon här igen och monterar dit den där. Vi börjar med att trycka upp den på det här viset då. Ställa. Så. Så, då har vi fått fast muttrarna där uppe på vid motorutrymme här uppe. Nu sitter de fast alla tre där. Nu gäller det att vi ska styra in den här spindeln också i fjäderbenet här då. Så att jag ska flytta om mig lite grann här så att ni ser ordentligt.
vi rycker lite grann i den här spindeln. Ska den gå ner några spår här alldeles snart. Så, ska vi se. Där, vi ska hålla på ett tag här och rycka den här så att den kommer på plats här, så att du får in bultan här. Så att vi ska hålla på ett tag till här, får vi se. Så där, jag får ta hjälp av en kofot här och justera så att jag får in bultarna i hålen här. Så kan man vända lite grann och försöka få bulthålen på plats där. Så. Och de här bultarna ska ju, man ska ju skaffa nya som sagt, så att de här är ju ganska lätta nu att byta ut. Så att enligt boken så ska det vara sprillans nya såna här. Och så, då har vi ju fått i bultarna här då på bägge hålen här. Och så ska vi ta och mäta. Får se om vi kan få samma avstånd som när vi börjar här då emellan. Men vi kan ju sätta dit krängningshämman också då. Och nu ser ni ju det kanske här att det är svårt att få i den här. Riktigt här. Så det man kan göra då. Man får ju ta hjälp av en kofot här och bända lite grann på armen här. Så att det är ju sådär. Så gör vi då. Så där har vi fått i krängningshämman där också. Så nu ska vi ta och mäta här och sen skruvar vi ihop de här två bultarna här. Så. Nu har vi fått precis det avståndet vi hade när vi började med det här. Så att då kan vi ta och fästa fast den här bulten här då. Då ska vi momentdra de här bultarna då. Och de ska dras i 105 newton. Och sen ska de vinkeldras 90 grader. Så att vi börjar väl dra de här i 105 newton då. 105 newton här ska vi se. Där har vi 105. Och sen tar vi även här uppe då. Oj, undrar om den där kan luta sig mot den där. Jag undrar det. Eller om den går emot. Nej då. Så där kan vi göra. Utan att den går emot själva bromslangen här. Så det där blir nog bra. 105 newtonmeter ska det här dra sig. Mäter 10 gånger, hellre en gång för mycket än en gång för lite. Så att det där är ju toppen där. Den där är ju perfekt den där. Ska vi se, 71,9. Det var precis det jag hade på den här. Precis. Nu ska vi vinkeldra den här 90 grader då. Så att det här blir ju och höfta lite på 90 graders skalan här. Men om vi säger att den är vågrätt nu, så ska den här dras
Så att den är lodrätt här. Jag ska byta ut för jag kan inte dra med momentnyckeln, kommer jag på. Så vill jag ju ha den andra långa. Ja, då tar vi ett lite längre verktyg här då. Så att om vi tar den vågrätt här så ska den dras ända tills den går lodrätt, alltså rakt upp här. Så att här tar vi för kung och fosterland där. Lite till tar vi, lite till. Och det är det här som är viktigt, att man har nya bultar också till det här. Så att det inte är någonting som händer med de här. Så, jag tar lite till här. Där va. Där har 90 grader sammanlagt. Så. Och den här ska ju också egentligen vara en helt ny mutter här. Oftast så brukar de här vara så fastrostade så man är tvungen att kapa de här med vinkelharre. Så det brukar bli automatiskt nya muttrar och sådär. Men den här klarar sig den här gången. Så att jag tänkte jag skulle vara snål här faktiskt och köra med den här muttern igen här. Men ni som ska göra det här ordentligt ska ju byta ut den där. Och här ska vi dra då. Den där rackaren ska dras i 50 Nm. Och det är då, vi ska se vad det är för hylsa på den. Om ni kommer ihåg vad det var för någonting när vi tog bort den där. Ja, det var 18 var det. Och de här kanske ni har sett förut, de här som man är tvungen att hålla i med en torkhylsa här. Så att då håller vi bara fast den här så att den inte snurrar. Och sen drar vi åt den här på 50 Nm. Klick! Så. Då har vi kommit till de övre fästbultarna här uppe då. Och de här ska dras i 25 Nm de här. Har vi någon där här? Och det är 13:s hylsa man behöver ha här. Där. Prova igen. Ja, där klick. Klick. 25. Sådär. Och då ska vi gå ner här nere igen då för att fästa fast ABS-givaren där då. Så att nu kan vi ju stänga huven här. Nu är den klar här. Så att då tar vi bort de här bultarna sådär. Så. Och sen stänger vi igen där. Och sen rör vi oss neråt här. Mycket pollen det var på bilen här. Ja, inte undra på det. Nyser och hostar och snorar här. Det är så här. Ja, då ska vi dra fast ABS-givaren då. Och den här ska ju inte dra så hårt den här, utan det är ju bara 10 Nm ska den här dras. Så att det behöver ju ingen momentnyckel till att dra fast den här, utan den här bara skruvar ju fast här helt enkelt bara. Ja. Vi ska ut och kika lite igen och ut och provköra. Får vi se hur det hörs och om ljudet är borta när man svänger. Så att vi ska ta och backa ut den här bilen då, så får vi ta en liten provsväng. Ja, vi ska flytta på lite bilar här. Vi ska flytta på den här och sen ska vi ta ut S80 från garaget där. Så ska vi se om ljudet har försvunnit på stötdämparen eller fjädern.
vad det nu är som knarrar och låter när man svänger. Så att ja, vi ska flytta på den här först och främst här. Men det där själva knarret, det här låter som man klämmer en plastbit av något slag. Det kom inte nu när jag backade ut här, vad jag tyckte mig höra. Den är bra där, det är lite snett men... Ja, vi ska åka hem en sväng och kika. Vi ser, för det är en annan grej här på instrumentpanelen som har hänt här. Det är en annan grej här på instrumentpanelen som har hänt här, som jag har fått upp här. ABS bromsar. Och sen är ju den här ABS-lampan lyser. Och den här antisladd-grejen där. Så att... jag vet inte vad det är för någonting. Ja, sådär. Jag har kikat fel koder på den där ABS-lampan där. Och släckte dem. Så att jag tror att det var bara att göra det. Men om det dyker upp igen så har jag säkert glömt någonting med kontakten där. Det är det enda som jag har pillat på som har med felet att göra. Men... Det handlar om det här knarrande ljudet på fjäderbenet, det är ju borta, i alla fall på förarsidan i alla fall. Jag hör ett litet knarrande på den andra sidan, så att det är väl den som ska bytas också. Men den här videon har i alla fall visat hur man gör på ena sidan, så då kan ni ju göra en repris på passagerarsidan så att säga. Så att hoppas ni gillar den här videon. Tryck gärna en tumme upp om ni tycker att den gav er någonting och att ni har användning för den. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej! Ja, det blir en liten komplettering av den här filmen då. Och det beror på det här ABS-felet vi fick här då när vi skruvade ihop allting här. Nu har jag rivit isär. Jag har tagit bort hjulet där och skruvat av ABS-givaren. Och rengjort den lite grann. Så att det var en liten sticka, metallsticka. Jättesmal och tunn som hade fastnat på magneten på givaren. Om det nu var det. Som gjorde att den inte fick någon kontakt. Men nu har vi i alla fall rengjort sensorn där, eller givaren. Och då behövde vi ju bara sätta oss i bilen och köra kanske 100 meter. Så släcktes ABS-lampan på en gång här nere i hörnet här. Så att nu har vi ju... Inga lampor alls som lyser här längre. Så att, vad skönt. Det var bara det jag ville dela med mig av er. Om ni skulle få samma problem. Den där givaren, sensorn, verkar vara känslig för smuts. Så att, det var bara en liten komplettering till er.
Ja, vi avslutar videon nu. Tack ska ni ha. Hej hej.